Tjena allihopa, välkomna tillbaka till kanalen. Som ni ser på skärmen sitter jag med ett väldigt konstigt Premier League-lag. Men det är inte så konstigt. Alla de här spelarna har en sak gemensamt. De alla är långa som. Det här är alla de längsta spelarna i BPL i på sina positioner. Vi har en Crouch där. Bredvid han var vi en Olare på 1,96. Bredvid han är Arnautovic på 1,92. Ibarbo på 1,88. Han är kortast i laget på 1,88. Sen har vi Flyny på 1,94. Kirchhoff på 1,95, Mings på 1,96, Innis på 1,96, Merzak på 1,98, Francis på 1,91 och Pantlimo på 2,03. Så, där är längst laget BPL. Och nu hade jag tänkt testa det med er. Okej, vet ni motståndare? Goronazel. Du ska dö. Eller? Okej, fuck you. Ny motståndare. Vem är det här? Legend. Jag möter han. Det är jättemånga som har det här klubbmärket som han hade. Jag vet inte vad det är för klubbmärke, men det är jättemånga som har det. Okej, han har ett ganska bra lag. Ganska bra lag. Men det är ingenting mot mitt långsång-lag. Liksom Neuer mål. Ingen chans mot kroken. Han har Miller, Timo Sisen, Aubameyang. Lite för korta för mina försvarare liksom. Nej, det tar jag. Ej. Om en 2 meter lång kille ramlar, då vet man att det är fult. Okej, så den som får göra våra mål i det här laget måste ju då vara i Barbar, känner jag. För att jag vet inte riktigt vad någon annan kan göra. Kroken. Kroken, han är för seg. Ja, men vad fals. Kom igen Olare, du är för seg. Men du är stark. Du är stark. Du slår snett bak. Och du sätter... Nej. Ingen nick ska kunna funka mot det här laget. Okej, Fellaini. Eje. Nej. Det var inget. Inte alls fult. Jag skojar bara. Kirchhoff. Placera. Ja. 1-0. 1-0. Kirchhoff gör det. Boo. Nu slår vi en hög djupled som de får nicka in. Det här ska... Alla i lag ska kunna nicka. Nej, okej. Om jag inte sätter hörnor, då blir jag ju besviken. Okej, ingen hörna ska gå in mot mig. Boom! Powerheader. Mitt stora problem är att deras mittbackar är ungefär lika snabba som hela mitt lag. Bortsett från Ibarbogislin. Det är ju pinsamt för honom ifall han förlorar. För att han hade ju ett ganska bra lag. Och så slår vi in den. Och den här måste gå in. Nej. Långskott. När Mert är säkert i hörnan, då vet man att det är illa. Men vi låter ju Barbo, han är kort 1,88 liksom. Vad ska han göra på den hörna? Okej, vi har en ledning i halvlek. Det har kanske varit en ganska tråkig match som kallas testmässigt. Och ja, han har bollen av. Men han gör inget av det, så det spelar ingen roll om han har bollen av det. Okej, andra halvlek. Vi gör ett mål direkt. Det är bra pass. Oh, pace. Oh. Robin, du är för seg för det här. Du är för seg och du är för klen för mina starka mittbackar. Det roliga är att mina ytterbackar är förmodligen lika långa som hans mittbackar. Kom igen. Tiamings. Jag vet inte om jag heter förnamn. Boom. Vad gör jag? Ja, fan. Fellaini slår in den. Nicka in den. Va? Skjut! Nej! Kom igen. Använd pacen. Vilken pace. Nej. Men en spring i Barbo. Åh, bra i Barbo. Slå in den. Nej, men vad är det för inlägg? Risigt inlägg i Barbo. Fellaini, du kan slå in den. Kom igen nu. Okej, du fick en nick på mål i alla fall. Chakras, jag slår inlägg. Chakras, jag slår inlägg. Vann han seriöst nickt?
Släpper jag in Nick mål mot mig? Bullshit. Vad är det här? Tre spelare var runt han och missade bollen. Tre spelare. Och den kortaste laget är 1,88. Aubameyang inte sen 1,88. Nej, det är för snabbt för mig. Det är 2-1, helvete. Åh. Det är alldeles för snabbt för mig. Vid den där passen. Jag har ingen chans att komma i kappan ens. Eller någonting. Fan. Kolla där liksom. Han är ju 50 meter före innan ens började. Jag har ingen chans att komma i kapp. Kom igen, slå in den. Nej, men... Oba. Okej, så matchen är nu slut. Jag förlorade med 2-1. Jag hade en ledning och hoppades verkligen att jag äntligen skulle få vinna en match på kanalen. Men tiden så hände inte det. Det här laget var ändå bättre än vad jag trodde. Jag hade säkert kunnat ta någon, inte vore för att han hade ju jävligt bra lag. Det kan man inte prata bort. Han hade ett bra lag. Men ja, jag kan inte riktigt skylla på det. Jag försvarade dåligt. Ja, han fick in ett nickmål, vilket var lite konstigt. Ja, det hade jag inte förväntat mig att släppa in. Och ja. Men tack så mycket för att kolla. Vi ses nästa video. Hej då!